en sak som är skillnad är hur man ger komplimanger i Stockholm jämfört med resten av Sverige. Alltså i resten av Sverige, om någon kommer fram till mig och säger så här, vilken fin topp du har, då säger jag, åh tack så mycket. Och sen är den konversationen över, så är det ju inte här i Stockholm, det är så här, snygg topp, ja tack, ja alltså på riktigt. Det gör mig osäker kan jag säga. Jag var provat på brallor förra veckan. Hon expediten bara, gud dina byxor sitter jättebra på dig. Tycker du? Ja, absolut. Ja, men på riktigt? Nej. Tänk om det går inflation i det här liksom. Någon springer in med vapen, rånar en bank och skriker så här, det är ett bankrån! Alla bara fortsätter att jobba. Bara, nej, du sa inte på riktigt. Så att det... Jag tycker det är märkligt. Men jag har bott runt väldigt mycket i Sverige under min tid här. Och det har resulterat i att jag har blivit en sån här dialektkameleont. Jag anpassar min dialekt beroende på vem jag pratar med. Och jag vill inte vara sån. Och det värsta av allt är att jag är precis likadan i sängen. När man har sex med fransman så hör jag mig själv låta bara... Åh, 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 åh. Har jag sex med en afrikansk man så låter det lite mer så här... Aj, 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 aj. Och jag har sex med en svensk man så lite mer. Jaha. Ja. Det är kul. Det är bara tjejerna som applåderar. Männen bara, vadå? Fan menar du? Det är fan inte alls så. Sitter med svarta män och bara, yeah! Man känner av, det är härligt. Jag tycker nämligen vi behöver ha invandrare i Sverige. Det är så himla berikande. Jag har köpt då en lägenhet söder om Söder och ska riva ner en vägg i min lägenhet. Jag vill riva ner väggen in till grannen så jag får bo lite större, för det är så jävla trångt där jag bor. När vi ska riva ner en vägg, det är en sån här tjock betongvägg. Så kommer hem en hantverkare till mig och så säger jag så här till honom att du är lite orolig att den här väggen är bärande. Han bara, den är inte bärande. Nähä, hur vet du det? Jag vet. Jaha, så knackar han på en vanlig trävägg. Så jag bara, den är bärande. Nej, men är du säker på det? Jag vet. Jaha, du, ursäkta mig, men vad menar du med bärande vägg? Jo, den är lätt att bära med sig. Tyckte jag var kul. Jag tyckte det var berikande, måste jag säga. Jag blev glad av det. Ett nytt sätt att tänka på.